Hej YouTube. Vänta. Hej YouTube. Jag är tillbaka igen med en liten let's play. Ja. Jag fortsätter på den. Ja. Så, och den här videon kommer vara jättekort för jag ska sluta spela snart om bara några minuter. Vänta, jag måste bara kolla hur långt jag spelat in. Spelat in. FPS. 30 FPS bara. Fast alltså jag vet inte något som jag kan prata om. Alltså nu är det för jag så korta videos, det är för jag har ju Bandcam som ni ser här. Så, ja, kan bara spela in i 10 minuter. Och då tar du för mycket plats. Alltså nu har jag spelat in i en minut. Fast det här blev bara ett jättekort avsnitt. Så. Vänta. Ja. Så, hej då YouTube. Ses i nästa avsnitt.